Motsikt, men imorgon nedbörd söderifrån. Håkan Hultberg, SMHI. Och med det blev klockan 1:05. Det är lördags eftermiddag. Och här i P1 är det då som vanligt dags för Ekots lördagsintervju. LO-ordföranden Bertil Jonsson intervjuas av Inger Arenander och Thomas Hempel. Välkommen Bertil Jonsson. Tack. Du har sagt att budgeten innebär en satsning på tillväxt och sysselsättning. På vilket sätt då? Ja, det är bra att man så klart och tydligt nu har lagt fast ett sysselsättningsmål. Det är någonting som LO har krävt sedan en tid tillbaka nu. Det räcker alltså inte med ett arbetslöshetsmål, utan det ska vara ett sysselsättningsmål. Och det är ett tufft mål. På vilket sätt leder ett mål till att sysselsättningen ökar? Man måste styra mot ett mål. Det är det regeringen nu måste göra. På vilket sätt leder det till ökad sysselsättning? Genom ökad tillväxt. Det är ju endast genom ökad tillväxt som vi ska kunna få mer jobb och få upp sysselsättningen. Det är ju ändå det viktigaste i politiken just nu. På vilket sätt innebär budgetförslaget en satsning på tillväxt och sysselsättning? Ja, dels genom att den lagda politiken, den ligger fast och den håller och den bär. Vi har en låg ränta, vi har låg inflation, vi har treåriga avtal på arbetsmarknaden som ger reallöneförbättringar för löntagarna i vårt land. Och då är grunden lagd för att det ska kunna ge sysselsättning och en ökad sysselsättning. Och lägger man då fast ett mål så är jag helt övertygad om att sysselsättningen kommer att öka. Vilka konkreta förslag kan du peka på i budgeten som leder till detta mål? Ja, dels genom satsningar på barnfamiljerna. Det var ju synd att man inte kunde genomföra maxtaxan i barnomsorgen, tycker jag. Därför att det skulle ha snabbat på sysselsättningsökningen. Och det är ett mycket viktigt krav från LOs sida. Men satsningen på barnbidragen är bra. Det finns ju senare. De kommer senare. Ja, de kommer senare, men sysselsättningsmålet är ju lagt fram till 2004. Men den lagda politiken, den bär ju till ökad sysselsättning. Varje dag idag så ökar sysselsättningen och arbetslösheten går ner. På vilket sätt bidrar de här förslagen som du nämnde till ökad tillväxt? Genom att köpkraften ökar. Det är ju oerhört viktigt att vi får upp köpkraften. Därför att det är ju den inhemska ekonomin som vi måste få en bättre effekt på. Vi måste få upp köpkraften i vårt land. Vi måste få upp byggandet. Satsningar också på kommuner och landsting, skola, vård och omsorg. De ytterligare pengar som kommer i budgeten är bra, tycker jag. Det kommer att leda fram till ökad sysselsättning inom offentlig sektor. Vilka förslag saknar du i budgeten med undantag för maxtaxa inom barnomsorgen som du nämnde? Ja, jag tycker alltså att maxtaxan, jag är besviken att det inte har gått och genomfört den. Att Vänsterpartiet och Miljöpartiet har stoppat det förslaget. Vilka förslag finns det mer som du saknar? Ja, jag tycker att den här budgeten, den bär för ökad sysselsättning. Inga förslag utöver maxtaxan? Nej, maxtaxan är barnomsorg i nuvarande läge. Vad tror du då om möjligheten att nå det här nya målet om 55 000 nya jobb om året? Klara med det? Ja, jag tror man ska klara det. Det är helt överkomligt, det tror jag. Det är ett tufft mål, det är det. Men målen ska vara tufft och det är bra. Vad i budget är det som talar för att det går? Ja, nu kommer det ju nya budgetar så småningom här. Va? Vi har dels den här budgeten och så sedan så kommer det nya förslag allt efterhand. För det måste ju regeringen måste ju lägga fram förslag allt efterhand här för att sysselsättningen ska komma upp. Alltså. Men det är efterfrågan som ökar. Det är viktigt att vi kan få ner räntan. Det är viktigt att vi kan ha inflationen fortfarande kvar på en låg nivå. Och det är det som är förutsättningen för att sysselsättningen ska kunna öka, tillväxten ska kunna öka. Det är bara genom tillväxt vi kan få nya jobb. Tillhör du de som beklagar att Socialdemokraterna inte lyckades förklara hur arbetslösheten skulle minska och sysselsättningen skulle öka i valrörelsen?
Ja, visst, visst kunde Socialdemokraterna förklara det. Jag var ju ute i valrörelsen själv och förklarade. Hela valmanifestet handlar ju om en sysselsättningsökning. Så visst har Socialdemokraterna en politik för sysselsättningen. Valmanifestet var ju uppbyggt på det sättet. Maxtaxan i barnomsorgen var ju, tillhör ju bland annat en sån sak. Att förstärka för barnfamiljerna, men samtidigt också se till barnfamiljerna köper för pengarna att få igång konsumtionen på ett bättre sätt. Och därigenom så kommer sysselsättningen att öka. Målet som du har nämnt som LO önskat sig, vad är det som talar för att det kommer att infrias? Du säger att regeringen ska komma med nya budgetar, men vad är det som talar för att det kommer att gå? LO ställer krav om ett arbetslöshetsmål, delmål på vägen tillbaka till full sysselsättning. Det här är ju ändå vår viktigaste fråga inom hela arbetarrörelsen. Vilka är medlen för att nå målet? Jo, medlen är ju naturligtvis att satsa på en politik för tillväxt. Som innebär att man satsar på vad? Att konsumtionen ökar, att människor får mer pengar att röra sig med för att handla. Och så att företagen får avsättning för sin produktion, att därigenom kan produktionen gå upp. Det är ju enklast i ekonomin egentligen att någon producerar någonting och någon köper det som produceras. Hur stor tror du då att tillväxten kommer att bli? Ja, det är ju väldigt svårt att säga, men jag tror att regeringen har lagt fast realistiska mål. Sen vet vi ju inte idag hur den kris som är i omvärlden påverkar oss. Än har det väl inte slagit in, vad vi får hoppas att det vänder. Vad tror du själv om riskerna för en depression i världen? Ja, jag tror inte man ska spekulera i att det blir depression. Vi har krisen i Asien, vi har krisen i Ryssland. Ryssland är visserligen en liten ekonomi, men det är väldigt mycket folk där, de ligger nära oss. Vi har krisen i Latinamerika. Men du tror inte på detta? Ja, jag tror inte på depression, det gör jag inte, att vi ska hamna i en sån situation. Va? Nu har ju man vidtagit åtgärder i Japan genom bankakuten och annat, och det kan väl kanske leda fram till att det stabiliseras. Men det är svårt att säga, det är svårt att spekulera i detta. Behöver regeringen göra någonting för att motverka det i så fall? Någonting särskilt? Ja, det här visar ju naturligtvis att det förslag som LO har jobbat med, som vi gjorde nu under jubileet på vår globaliseringsseminarium där vi hade fackliga ledare samlade från hela världen, och det resultat som vi kom fram till där är ju viktigt, att man måste bygga upp motvikter mot finanskapitalet, för att i annat fall så kan enskilda länder straffas hårt om det är så att man drabbas av de här kriserna. Jag tycker Ingvar Carlssons förslag i sin FN-rapport om ett ekonomiskt säkerhetsråd inom FNs regi är ett oerhört viktigt förslag som vi från fackföreningsrörelsen, internationella fackföreningsrörelsen, stöder. Hur pass realistiskt är det då? Ja, det är ju flera som har tagit upp det förslaget. Det var ju Delors från början som tog upp det. Nobelpristagaren Tobin har ju lagt förslag på en speciell tax, Tobin-taxen, som heter Tobin-skatten, som ska införa trögheter i det finansiella systemet. Och det är ju flera som har tagit upp det här, så visst är det realistiskt, men vi måste jobba mer och försöka på internationell nivå driva fram det här, just de här frågorna. Regeringen kommer att bjuda in de andra partierna för överläggningar om skatterna, har man sagt. På vilket sätt skulle du vilja ändra på skattesystemet? Ja, LO vill ha rättvisa skatter. Och vad innebär det för förändringar? Rättvisa skatter, det är naturligtvis att gå tillbaka till skattereformens ursprung. Och då måste ju först de lågavlönade få del av skattesänkning, om det finns, när det finns utrymme för det. Och då är det att ta bort eller neutralisera effekten av egenavgifterna. Att barnbidragen ska höjas, så att säga. Men först ska vi klara att få ner arbetslösheten. Vi ska klara av att få upp sysselsättningen och få ner arbetslösheten. Och vi ska klara vården, skolan och omsorgen. Det är oerhört viktigt. Sen får vi diskutera om det blir pengar över, vad de ska användas till. När detta är sagt, på vilket sätt vill du ändra på skattesystemet då?
Ja, att vi kommer tillbaka till skattereformen, den uppfattningen har LO, men då ska man börja i den rätta ändan, alltså att vi får, så att vi får rättvisa skatter. Betyder det att vi ansluter dig till den princip som Björn Rosengren bland annat planerat för, att man går tillbaka till den här principen 30-50, alltså att några betalar 50% inkomstskatt, de som tjänar mest, och de flesta 30%? Det är så du menar? Ja, jag lyssnade på vad Björn Rosengren sa förra lördagen, och det är ju så att han ligger ju väldigt nära LO sin uppfattning. Tillbaka till skattereformen, vi ska klara av arbetslösheten, vi ska klara att få upp sysselsättningen, klara av, som han sa, att rätta till för de sämst ställda. Och då förstår jag att han menar att vi måste börja i den ändan. Men sen är det ju så att de högavlönade betalade ju inte fullt ut för skattereformen. De gjorde inte det. Resultatet av de dynamiska effekterna visade sig att de uteblev. Och därför tycker jag att det är rätt att de ska vara med nu och betala fullt ut för skattereformen. Därför är det inte fel med den extra nivån som infördes på de 5% nu när värnskatten försvinner. Så du menar inte 30-50 här, utan du menar 30-55 egentligen? Ja, 30-50. Det blir 30-50 och så 55 för de högst avlönade, för de måste ju också vara med och betala för skattereformen. Och det, jag tror säkert att Björn Rosengren menade det också. Regeringens mål är också att färre än idag ska betala statlig skatt. Man talar om att den andelen ska gå ner från 18-15% i budgeten. Håller du med om det? Ja, när det gäller skatterna så får vi naturligtvis vara med och titta på det här nu när man ska diskutera det. Vi har inte tagit ställning just till den frågan på LO. Jag menar inte att man måste höja brytpunkten för att klara det här och så att färre betalar statsskatt? Nej, det tror jag inte. Men vi har inte tagit ställning just i den frågan. Vi får väl se när vi ska sätta igång en skattediskussion var vi hamnar någonstans när det gäller den biten. Vad tycker du om sänkta kapitalskatter? Ja, alltså, man måste ju titta på skatterna och se om de är positiva för tillväxten. Att sänka kapitalbeskattningen är ju inget positivt för tillväxten. Det ger bara gåvor till de som har kapital. Och därför så tycker jag att de ska behållas. Vad tycker du om att sänka förmögenhetsskatt? Samma resonemang där. Det ger inte någon ökad tillväxt att man ger de som har förmögenheter sänkt skatt. Vad säger du om regeringens resonemang att Sverige måste anpassa sina kapital- och förmögenhetsskatter till omvärldens? Ja, självklart måste vi ju titta på det här. Om det är, nu när vi har en internationaliserad ekonomi och kapital och förmögenheter flyter omkring, så måste man naturligtvis titta på det. Men jag tycker inte att det finns ett behov att sänka i Sverige. Det tycker jag inte. Vad tror du om tanken att lägre kostnader för att anställa leder till ökad sysselsättning? Finns det någon som pläderar för det? Nej, det gör det ju inte. Det leder inte till ökad sysselsättning om man ger gåvor till företagen. Man har ju talat om att man ska sänka arbetsgivaravgifterna, men sådana gåvor, arbetsgivaravgifterna, är till exempel löntagarnas pengar som våra medlemmar har avstått ifrån i förhandlingar. Att ge det som gåvor till företagen ger ju inte fler anställda. Det är ju kunder som behövs för den produktion man har, som man får avsättning för, den kunder i butiken. Men om man tar exemplet rotavdrag som ni är för, så innebär ju det att kostnaderna för att anställa minskar, men då menar ni att då ökar sysselsättningen, och det är en grej som man kan ta där. Ja, rotavdraget är ju en sån sak. Så det strider egentligen mot den här principen som du anförde tidigare? Nej, så rotavdrag, om man får göra, med enskilda personer får göra rotavdrag, så anlitar man ju entreprenörer till exempel på byggsidan. Det är ju en helt annan sak som man till exempel än om man sänker arbetsgivaravgifterna. Det ger ingen mer sysselsättning. Det har ju tidigare sänkningar klart bevisat. Ni brukar ju motivera rotavdraget med att det håller uppe sysselsättningen i byggsektorn, ja, i väntan på att byggandet ska öka. Ja. Innebär det ändå inte att du accepterar principen då att lägre kostnad på arbete leder till att fler är i jobb? Det är inte lägre. Alltså, rotavdraget går ju till enskilda personer som vill reparera om sitt hus. Och sen anlitar ju de byggentreprenörer då som har F-skattsedel, och då får man ju ett avdrag. Det är inte samma sak som man sänker arbetsgivaravgiften. Så principen ligger fast?
Ja, det gör den. Vad vill du ändra på inom arbetsrätten? Arbetsrätten är ju en fråga för parterna, har regeringen sagt. Vad vill du ändra på där? Ja, det kan inte jag sitta här och säga om. Det behövs inga ändringar i arbetsrätten överhuvudtaget. Alltså, jag menar, löntagarnas trygghet. Det handlar om löntagarnas trygghet, våra medlemmars trygghet. Och nu har vi en arbetsrätt och är det så att det ska göras förändringar så vill snarare göras förbättringar i så fall. Men nu pågår ju debatten om att arbetsrätten skulle vara ett hinder för företagen att anställa, speciellt småföretagen. Det är det inte, utan att det är bara myter som har spridits. Det finns ju en del forskning som visar att en stark arbetsrätt innebär trygghet för de som har ett jobb, medan det kanske kan stänga ut de som inte har ett jobb. Men man kan ju inte försämra för de som har jobb och säga att då kommer de som står utanför att få jobb, utan nya jobb ska komma via tillväxt. Alltså arbetslösheten beror ju på andra orsaker, den beror ju inte på arbetsrätten i vårt land. Den gör ju inte det, på att vi har en stark arbetsrätt. Arbetslösheten beror ju på att vi har nu haft för låg tillväxt ett tag, och tillväxten måste ju upp. Det är endast så vi kan få nya jobb. Och arbetsrätten stänger ju inte ute någon. Det gör ju inte det. Och jag menar, vi löser inte Sveriges arbetslöshetsproblem genom att försämra tryggheten för de som har jobb idag. Det är ingen lösning på problemet. Miljöpartiet tänker lägga fram ett förslag i riksdagen om att två personer ska kunna undantas från regeln sist in först ut. Och de borgerliga partierna håller med om det här förslaget. Vad tycker du att regeringen ska göra med anledning av detta? Jag tycker att regeringen ska hålla fast vid det som står i regeringsdeklarationen, att det här är en fråga för parterna. Jag menar, nu sitter Öberg-utredningen och jobbar med lönebildningsfrågorna, och den tursar ju lite i arbetsrättsfrågorna också naturligtvis. Va? Och vi ska ju naturligtvis avvakta och se resultatet av detta, och parterna ska ha en stark roll i det. Det är en fråga för parterna på arbetsmarknaden, inte en fråga för Sveriges riksdag. Jag tycker det är bara dumt att Miljöpartiet nu tar upp den här frågan som de gör och skapar en debatt omkring det hela. Men kan regeringen göra någonting för att motverka ett nederlag här i riksdagen? Jag tycker regeringen ska prata med Miljöpartiet, och det tänker vi göra från LOs sida också. Är det här en fråga som är så viktig att regeringen bör ställa kabinettsfråga om man står inför ett nederlag? Ja, alltså, det här är ju en förändring av arbetsrätten för småföretagen, och jag tror inte att Miljöpartiet har förstått det här riktigt, därför att det här blir ju en försämring för småföretagen. Småföretagarna har ju ett behov också att kunna anställa bra arbetskraft. Och vem person vill ta ett jobb i ett litet företag om arbetsrätten, om anställningstryggheten är sämre där än i ett större företag? Jag tror man tänker fel, och jag tror att det är mycket missförstånd omkring just den här frågan, och därför så tycker jag att man ska prata med varandra om det här. Men om det inte går? Ja, man får prova det först. Jag vill inte säga här och sitta här nu och säga att man ska göra si eller man ska göra så om det är så att det inte går, utan nu gäller det att prata om det här. Miljöpartiet är en del av regeringsunderlaget just nu. Jag har etablerat ett långsiktigt samarbete med Socialdemokratiska partiet i riksdagen, och då tycker jag att de ska ta ett annat ansvar än vad de kanske har behövt gjort tidigare. Före valet så sa du så här, citat: det är bara en stark socialdemokratisk regering som kan föra en handlingskraftig ekonomisk politik som sätter jobben och rättvisan främst. Varje annat alternativ ter sig skrämmande. Jag blir uppriktigt sagt rädd när jag tänker på vad som kan hända, slutcitat. Mm. Hur pass rädd är du idag? Jag tittade på Norge, det som hände där, för att vi är ju marknadsutsatta, någonting enormt. Och Norge fick en svag regering med ett svagt väljarunderlag. Och då, trots att de då hade en bra ekonomi, ingen budgetunderskott, ingen statsskuld, så blev de liksom straffade av den internationella marknaden. Detta kan ju hända i Sverige också om vi får en för svag regering. Nu har man etablerat långsiktigt samarbete med Vänsterpartiet och Miljöpartiet, och det tycker jag är bra i nuvarande läge. Och det visar sig att det gick
ändå hyfsat, bortsett ifrån maxtaxan i barnomsorgen, att kunna göra upp om den första budgeten. Jag hoppas man ska klara av det här med maxtaxan tidigare, eller senare. Så att jag är inte lika rädd nu som jag var före valet, men det var ju ett katastrofval för Socialdemokraterna. Det var det. Varför är inte den regering det blev ett alternativ som är skrämmande idag när det var det för dig före valet? Eftersom det har visat sig att Socialdemokraterna kan sitta kvar vid makten. Högern är tillbaka pressad. Det blev alltså inte högern som tog över. Högeralliansen, om jag säger så. Utan Socialdemokraterna kunde sitta kvar och bilda regering, och det är jag mycket glad för att det blev så. Trots att man gick tillbaka så kraftigt som man gjorde. Och nu har man kunnat etablera ett samarbete då med Vänsterpartiet och med Miljöpartiet. Vad är det som är så bra med samarbetet med Vänsterpartiet då? Det återstår väl att se, men det har ju nyss startat det här, jag vet inte. Men du vet inte vad som är bra med samarbete. Nej, men alltså vad som är bra, det är väl att det kan att man har kunnat fått underlag i riksdagen så att man kan få majoritet för de förslagen. Sen får vi se vad resultatet av överläggningarna blir. Det var ju inte bra att Vänsterpartiet och Miljöpartiet stoppade maxtaxan i barnomsorgen. Det var ju definitivt inte bra. I vissa frågor så kan resultatet bli mindre bra alltså. Ja, i vissa frågor kan det naturligtvis bli det, men det är ju alltid så om inte Socialdemokratiska partiet har majoritet i riksdagen. Då måste man ju kompromissa med andra partier. Det är ju så demokratin fungerar. Hur tolkar du den debattartikel som de ledande vänsterpartisterna skrev häromdagen, att de är kritiska till regeringens förhandlare? Ja, alltså det är klart att Vänsterpartiet, och jag kan säga någon mån Miljöpartiet också, vill gärna gå ut i media och skriva om det här. Jag vill inte tolka debattartiklar fram och tillbaka, därför att det skrivs väldigt mycket, och de är ju ett populistiskt parti också. Och jag tycker inte, om man sitter i förhandlingar så ska man sen gå ut i debattartiklar och anklaga varandra. Det tycker jag är väldigt dumt egentligen att göra på det sättet. Vad tycker du om finansministern Erik Åsbrinks sätt att sköta de här förhandlingarna med Vänsterpartiet? Ja, jag har ingen anledning att misstro Erik Åsbrink på något sätt. Erik Åsbrink har sagt att det inom ramen för gällande utgiftstak har funnits möjligheter att finansiera maxtaxan i barnomsorgen. Eftersom den här tillfälliga skattesänkningen för de lågavlönade och sänkningen av fastighetsskatten kostar ju mer egentligen än vad maxtaxan i barnomsorgen kostar, så har jag ingen anledning att tro någonting annat. Det var Miljöpartiet och Vänsterpartiet som sa nej till detta, har Erik Åsbrink sagt, och då har man inte fått majoritet i riksdagen för det, och man måste ju ha majoritet. Men jag hoppas att det så snabbt som möjligt ska gå att genomföra det, för det var ett vallöfte, och det är oerhört viktigt för barnfamiljerna. Framförallt för kvinnor som vill gå från heltid till deltid, där man får de här marginaleffekterna. Det har varit oerhört viktigt om jag kunnat genomföra just den här frågan om maxtaxan i barnomsorgen nu. Vem är det som bär ansvaret för att det här inte kom med, tycker du? Ja, det tycker jag Miljöpartiet och Vänsterpartiet naturligtvis gör, som har sagt nej till det. Bär inget som helst ansvar i den här frågan. Ja, det här är ju en förhandling som har skett, och Socialdemokraterna har ju lagt fram det här förslaget i de här förhandlingarna och inte fått stöd för det hela. Och du tycker inte att Åsbrink borde ha drivit hårdare för att få igenom det? Ja, jag vet inte vad som har sagt inom lyckta dörrar där man förhandlar. Det är en omöjlighet att veta, men jag utgår ju från att man har drivit den här frågan hårt ifrån Socialdemokraternas sida. Under flera valperioder nu så har det varit oenighet mellan LO och partiet. Senast var det om arbetsrätten. Mm. Var ligger konflikten nästa period? Vi ska inte spekulera idag om några konflikter, utan vi är överens om politiken med partiet. Sen har vi då en regering som är i en stark minoritet, och vilket innebär kompromisser. Kompromisser på områden kanske som inte LO tycker om, och då kommer vi att säga ifrån om inte vi tycker att regeringen följer den lagda politiken.
Så det får vi väl se. Det kommer att bli en annan fråga under den här mandatperioden också som vi är oense om. Men det är betydligt lättare nu än vad det var under besparingsperioden. För det var våra medlemmar som fick dra det tyngsta lasset. Det var de som drabbades av nedskärningarna och de besparingarna som var. Va? Nu har vi ett överskott i budgeten och det som återstår nu är att ta ner arbetslösheten så snabbt som möjligt och få upp sysselsättningen. Tack Bertil Jonsson för att du kom hit och svarade på våra frågor. Vi kommer tillbaka om en vecka med en ny lördagsintervju. Ja, vi har hört Ekots lördagsintervju. LO-ordföranden Bertil Jonsson intervjuades av Thomas Hempel och Inger Arenander. Repris i kväll 19.03. Och den här intervjun kan höras på internet också. Adress www.sr.se/ekot/intervju.